I den här uppgiften så har jag en triangel som finns i de här hörnen R, S och T som har de här koordinaterna. Och det jag hade sen då, det var att om jag tog ut mittpunkten mellan de här två punkterna så hamnade jag där någonstans. Och så tog jag ut mittpunkten mellan de här två punkterna så hamnade jag där någonstans. Och så drog jag en rät linje. Så skulle den här linjen och den här linjen få samma lutning. Så det jag börjar med att göra det är att jag räknar ut lutningen mellan R och S. Och kallar det för K, R, S här. Och det är förändring i Y dividerat med förändring i X. Och så tar jag förändring i Y. Jag kallar det här för min punkt 1 och det där för min punkt 2. Så får jag 2. Jag tar och byter penna här. Jag har 2 och så sen har jag minus 4. Är det samma som minus 3 minus 5. Sådär. Och så sen så ser jag vad får jag för k-värde här. 2 minus 4, det är detsamma som minus 2. Minus 3 minus 5, det är detsamma som minus 8. Minus 2 dividerat med minus 8, det är detsamma som en fjärdedel. Så lutningen på den här linjen, den är en fjärdedel. Så att då ska jag se hur stor lutningen är här. Men för att kunna bestämma den här lutningen så måste jag veta vilken koordinat den här har. Så jag tittar på linjen TR här. Och så sen så räknar jag ut om jag börjar här med x-värde minus 2 och slutar med x-värde 7. Vilket x-värde har jag här på mitten? Så jag räknar ut medel x eller mittpunktens x-värde, xm. Och det får jag om jag lägger ihop de båda x-värdena, minus 3, adderat med 7 och delar med 2. 7 minus 3, det är 4, dividerat med 2 som är 2. Sen gör jag samma sak i Y-led. Jag har 2 som jag börjar med och slutar på 8. Så jag tar och lägger ihop dem. 2 plus 8 delat med 2 är detsamma som 10 dividerat med 2 som är 5. Så den här koordinaten här, den har värdet 2,5. Sådär. Sedan gör jag samma sak för TS här. TS här och så räknar jag ut mittpunkten för x-värdet. Den är ju då 5 plus 7. 5 plus 7 delat med 2 som då är 6. Och y-värdet medel är 4, 8. 4 plus 8 genom 2. 8, 9, 10, 11, 12. 12 dividerat med 2 som är 6. Så den här koordinaten här, den har värdet 6, 6, sådär. Och då räknar jag ut k-värdet för den här linjen, k-värde. Och jag kan kalla den här då för bara k helt enkelt. Jag kallar den för k här. Så då får jag det skillnad i y-led dividerat med skillnad i x-led. Jag tittar på det där som min punkt 2 och det där som min punkt 1. Så har jag 6 minus 5. Sen har jag 6 minus 2. 6 minus 5, det är 1. 6 minus 2, det är 4. Så k-värdet för de här två är lika stort. Alltså samma k-värde. Alltså är linjerna parallella.